Buongiorno! Paolo Roberto här. Idag ska vi göra en pasta al forno, det vill säga pasta i ugnen. Den absolut kändaste rätten av olika pasta al forno, det är lasagnen. Fantastisk rätt. Men det finns många olika sätt att göra det här. Här kommer en liten annan variant som är suverän, mäktig, god och härlig. Häng med nu, vi börjar med att hacka svamp. Idag blir det cannelloni. Cannelloni är små rör som vi ska fylla med typ allt som är gott. Det är svamp, det är bladselleri, det är purjolök och vi ska ha lite kycklingfärs. Det kommer bli superhärligt. Och på toppen ska vi ugnsgratta ner med en härlig ostsås. Jag börjar med att steka på själva svampen med lite olivolja. Och så försöker jag ånga bort så mycket av vätskan som möjligt av svampen. Och sen när det är klart så kommer hela det härliga grönsakshacket gå i, stekas på tillsammans med lite vitlök. Jag steker på kycklingfärsen tillsammans med de här härliga grönsakerna. Sen kommer jag slå av det i en bunke där jag redan har lite såna här smörstekta brödsmulor. Kommer ge en härlig krispighet i fyllningen till de här rullarna. Vi kommer in med ricotta, parmesan och ägg. Det kommer bli supergott. Där, persilja, snart färdig hackad. Vi går i med den i fyllningen, salta och peppra den. Och sen ska jag börja med såsen, en härlig ostsås. Vi börjar med att steka lite lök. Jag steker på löken försiktigt. Den ska inte liksom få ta färg utan den ska bara mjukna till och ge av sig sin smak. Sen lyfter jag den på sidan, smälter lite smör. När jag har smält i med mjöl och sen så mjölk och gör en bechamel helt enkelt. Men den kommer jag smaksätta med löken och timjan så den blir smakrikare. Det viktiga när man gör bechamel är att smälta smöret först, i med mjölet sen och sen med mjölken. Och sen röra, späda, röra försiktigt, annars kommer det bli klumpar och då blir det inte lika gott. Det här är ju perfekt helgkäk. Inte jättemycket jobb, men lite meck. Och det är så här, har man gäster, varför ska det vara färdigt liksom? Varför inte bara laga mat ihop? Jag gör det superofta. Jag är barnfamilj, andra barn med, alla kan hjälpa till. Det blir roligt. Det är något med också att laga mat ihop som gör att man öppnar upp sig, man pratar lite på ett annat sätt. Så ha inte allt förberett, utan laga tillsammans. Det blir supertrevligt. Vad jag också gjort med pastaplattorna, det här är sådana som man egentligen behöver koka. Men jag lägger ner dem, doppar dem lite i vatten för att bli mjukare och enklare att rulla. Jag lägger fyllning längst ner på kanten, rullar upp dem och så har jag täckt botten på formen med sås så att de inte liksom fastnar. Jag lägger själva liksom kanten neråt där liksom själva öppningen finns så att den liksom kokar ihop. Så där, färdigrullat. På med sås på toppen. Sen ska de in i ugnen. 200 grader, 30 minuter ungefär. Riven parmesan på toppen så kommer smälta härligt, härligt, härligt. Vad ni gör också när ni har täckt såsen är att ni skakar till formen lite så att såsen rinner ner mellan cannellonerna så att det inte blir torrt emellan dem. Där, klar. Kolla vilken krispig härlig yta det blir. Det här är riktigt bjudkäk i min värld. Receptet hittar ni på köket.se och jag sänder iväg med en grande. Basho!